Ett brott på 3 minuter. Idag pratar vi om dråp. Välkomna till Advokatsnack, YouTube-kanalen för dig som är intresserad av brott och straff. Varje onsdag så redovisar vi för ett brott på 3 minuter. Vad säger lagtexten? Vad gäller för brottet? Och vad är straffet? På 3 minuter. Idag pratar vi om dråp. Dråp kan slarvigt uttryckt sägas vara den mildare formen av mord. För de flesta brotten så har vi en gradindelning. Ta till exempel misshandel. Vi har ringa misshandel, misshandel, grov misshandel och synnerligen grov misshandel. Men för mord så finns det ingen gradindelning. Det vore kanske magstarkt att kalla en mildare form av mord för ringa mord. Kanske därav brottsrubriceringen dråp. Så, vad är dråp? Vad säger lagtexten? Då får vi ta fram den blåa boken. Är brott som i första paragrafen sägs med hänsyn till de omständigheter som föranlett gärningen eller eljest att anses som mindre grovt, dömes för dråp till fängelse, lägst 6 år och högst 10 år. Vad betyder det här? När är ett uppsåtligt dödande mindre grovt? Kortfattat brukar man säga att det rör sig om dråp om gärningen är förståelig men inte försvarlig. Ett mord är däremot aldrig förståeligt eller försvarligt. Ett exempel på när det skulle kunna röra sig om dråp är om man befinner sig i en nödvärnssituation. Men man överskrider sin nödvärnssituation och dödar angriparen. I en sådan situation kan man alltså dömas för dråp istället för mord. Ta skotten i Vallåkra till exempel. En äldre man befann sig i en nödvärnssituation och sköt ihjäl de 2 angriparna. Domstolen fann att han hade överskridit sin nödvärnsrätt och dömde honom för dråp. Om man då har begått den här gärningen och döms för dråp, vad är straffet? Ja, enligt lagtexten så är det minst 6 års fängelse och högst 10 års fängelse. Men om det föreligger förmildrande omständigheter finns det ingenting som hindrar domstolen från att gå under straffminimum. Ta det tidigare exemplet, skotten i Vallåkra. Den äldre mannen fick slutligen 2 års fängelse, det vill säga 4 år under straffminimum. Det normala är dock att man döms till ett straff någonstans mellan 6 års fängelse och 10 års fängelse. Ja, det var lite grann om dråp på 3 minuter. Jag hoppas att ni tyckte att videon var intressant. Tryck på den där gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Tack för idag. Vi ses i nästa video.